Hej, jag heter Helene Berg, jag är regiondirektör på Visit Sweden och jag ska berätta om vår masterplan ihop med Småland Öland. Vi har tillsammans, alla fyra organisationerna, skrivit en 10-årig plan som sträcker sig till 2026 om hur vi ska fördubbla turistintäkterna till Småland Öland. Sådär, så nu är det med varm hand och glädje som vi presenterar och välkomnar på scenen Helene Berg från Visit Sweden som ska prata om masterplan Småland, vår gemensamma framtid. Välkommen hit. Tack. Tack. Hej, Helene Berg heter jag, är regiondirektör för Europa på Visit Sweden. Men jag har haft förmånen det senaste året att jobba väldigt nära ihop med Lena, Anna, Karin. Jag har ju redan ställt er upp och viftat. Men det är oerhört viktigt att säga att det som jag nu presenterar, vår masterplan för Småland och Öland, är inget liksom från Visit Sweden. Det råkar bara vara jag som föll på lotten att presentera det. Utan det här är ett väldigt, väldigt djupt samarbete mellan oss alla fyra. För vi är ju fyra partner i den här masterplanen. Och den sträcker sig alltså ända fram till 2026. Det är en 10-årsplan som vi har. Och varför vi gör det här är ju egentligen, grunden är ju att vi vill samarbeta mer tillsammans. Vi tror att om vi lägger ihop våra enskilda intressen, om man lägger ihop alla våra förutsättningar som vi har och driver det tillsammans, så kommer vi att bli mycket, mycket starkare. Vi får möjlighet att lära av varandra, med varandra, utvecklas. Vi vet alla olika saker, alla olika kunskaper, och de här vill vi ju då föra tillsammans. Och det är också viktigt att säga att vi gör ju det här, jobbar ihop, inte för att vi ska bli, alltså inte för att samla våra pengar. Det är egentligen inte det handlar om, samla våra medel, utan det är ju samla våra totala resurser i kunnande, i människor, i utbud, i allting som vi har. Och det är det som vi vill åstadkomma med det här och få en helhetssyn. Och om vi gör det här och om vi gör det rätt, så har vi ju tillgång till mycket fler resurser. Resurserna från oss allihopa, alla fyra. Och det ger ju oss i slutändan möjlighet att disponera de resurserna vi har, de kunskaper och kompetens och medel som vi har, på ett mycket, mycket bättre sätt än vad vi kan göra idag. Så det är lite grann så här tanken bakom det hela, varför vi vill jobba tillsammans. Oj, det gick väldigt snabbt där. Så det här masterplanen kan man säga, det är en strategisk agenda. Vi har en vision, vi har en mission, vi har tagit fram strategier om hur vi ska uppnå våra mål. Och den är 10 år lång, så vi har ju satt upp liksom ett slutmål här borta om 10 år. Det har ju Kent redan sagt också. Vi vill ju fördubbla hela Småland och Ölands omsättning i turistnäringen och våra gästnätter. För att nå dit till målet så får vi ju ta år från år till år. Och det är också viktigt att säga att vi har i dagsläget allting som jag går igenom nu och kommer att berätta om. Det är viktigt att vi vet att det här är ingenting. Vi har inte bestämt exakt vad vi ska göra i 10 års tid. Omvärlden förändras och vi förändras. Och massa saker vi måste ta hänsyn till. Så vi har ett mål där framme. Vi ska nå en fördubbling. Men vi gör planer årsvis och våra strategier ligger fast, men vi gör planerna årsvis så att vi kan anpassa oss och förändra oss vart efter vår omvärld också förändrar sig. Så det är kanske viktigt att veta. Så, och när vi har gjort det här då, och jag vet Karin sa så här, men Helene, vi har inte hållit på så här länge. Bara, jo, det har vi. Det tar sin tid att verkligen smälta samman och prata ihop oss. Och det är de här 5 stegen som är bakom mig som vi har gått igenom. Och när vi träffades då första gången, så satt vi ju egentligen bara och pratade om vilka vi är, vad vi har för mål. Och man tror att det är en fullständig självklarhet, men det här är det inte alltid. Utan det är när vi sätter oss ner och säger, ja, men jag måste uppnå det här. Det här är jätteviktigt för mina ägare att vi gör. Så att vi verkligen får en djup förståelse om varandra. Och det är lite grann den här första delen handlar om. Kartläggning av våra gemensamma nämnare. För vissa saker, vissa uppgifter har vi som en person har och inte de andra har. Fine. Men det är massa saker. Vi måste liksom identifiera det vi har gemensamt. Och sen så när vi går in i den andra fasen, i steg 2, så
ska vi titta på vilken potential har vi? Var kan vi samarbeta? Var vinner vi mest av att samarbeta tillsammans? Vi börjar plocka fram analysmaterial och bearbeta det gemensamt så att vi har en gemensam bild av hur världen ser ut och vad vi vill. För det är också otroligt viktigt att vi är överens om att så här ser vår verklighet ut. Sen så i analysfasen så går vi också igenom alla, för den här är ju en plan för internationell marknadsföring och internationell marknadsbearbetning. Och då i analysfasen så gick vi också igenom land för land för land. Jaha, vad har det här för potential? Vad har det här för potential? Jag ska berätta lite grann mer om det, om några bilder, så kommer jag tillbaka till det. Men så vandrade vi vidare till steg 3. Och där är det ju att vi tittar på rekommendationer för hur vi ska arbeta tillsammans. Vi börjar sätta upp våra mål. Vår vision hade vi ju redan satt med våra marknader, våra målgrupper, våra produkter. Vad har vi? Nu börjar vi bli riktigt konkreta i steg 3. Liksom lite mer kött på benen. I steg 4 så jobbar vi vidare med den här konkretiseringen. Vi tittar på finansieringen. Vad har vi för möjligheter där? Kan vi mobilisera? Är det andra än bara vi 4 som vill investera i det här? Är det andra som vill vara med oss? Partnerstrukturer, hur ska vi organisera oss? Vi började titta mer på det. Och sen så i steg 5 som vi nu då precis har gjort, så börjar vi då titta på de riktigt konkreta åtgärderna. Vi är nere på att prata om processer, vi är nere i verktyg. Vad ska vi göra nästa år? Hur ska det här se ut så att vi är verkligen konkreta? Och där hade vi ett möte nu i veckan också. Eftersom alla våra mål och strategier finns kvar så hade vi ett möte nu i veckan med vi verkligen var nere på konkret nivå. Vad ska vi göra nästa år? Så alla de här faserna har vi gått igenom under ett års tid för att lära känna varandra helt enkelt. Och för att vara säkra på att det är det här vi vill och att vi tror på det här. Under det här arbetet och i allting som vi har jobbat med så är det också viktigt att lägga till. Många av er har säkert sett den här life travel cycle om hur en kund eller hur en resenär, hur en turist så småningom kommer hit. Man börjar med att drömma någonstans. Man börjar planera. Men kan jag åka dit? Kan jag göra så? Till slut så bokar man. Man åker på platsen och upplever. Och när man kommer hem igen så minns man. Och nu mer och mer med social media så minns man redan när man är upp på upplevelsen. Men den här cirkeln, vi har den i bakhuvudet för det är så vi jobbar och så vi tänker hela tiden. Och min kollega Lotta kommer att berätta lite mera om det. Men här har vi alltså våra masterplan. Vi har en vision, vi har en mission. Vi har massa strategier, vi har massa målsättningar. Vi har valt marknader var vi ska jobba och taktar in i olika takt så att vi kan öka antalet marknader med årens lopp som vi jobbar med. Vi har tittat på vilka resurser vi behöver. Vi har tittat på mobiliseringen. Vilka i näringslivet kanske vill vara med oss och jobba. Vi har gjort en organisation och det taktiska innehållet. Det ska vi gå igenom nu. Det här är ett tungt pass på morgonen här. Det är bra att lägga det först medan ni fortfarande är vakna. Så vår vision för det här, och den satte vi faktiskt ganska tidigt i samarbete. Det var så här, när vi började prata om det här och vi landade i den, då var det lite grann utav en så här, yes! Den satt så klockrent hos oss allihopa. Att Småland och Öland ska vara det självklara valet för hållbara naturupplevelser och svensk livsstil för den internationella målgruppen. Och vi var väldigt tidigt på det klara med alla 4 att hållbarhet, det var någonting som skulle genomsyra allt vårt arbete och allt vi skulle göra. Och här pratar vi inte bara om hållbarhet vad det gäller miljö, utan vi pratar om hållbarhet vad det gäller människor också och vad det gäller ekonomi och allting. Så hållbarheten är alltså ett väldigt vitt begrepp för oss, vilket ni kommer att få se sen. Vi tar in de ekonomiska hållbarhetsaspekterna. Och någonting som mina småländska kollegor lyfte upp också är ju att Småland är, vad det gäller den ekonomiska hållbarheten, Småland är regioner där det här genomsyrar och genompräglar med entreprenörskap och innovationer, småföretagandet som finns här, att det är otroligt viktigt. Så den kändes så klockren när vi landade i den, att det är det här vi ska liksom sikta mot där framme.
Så vi tittar på det socialt, ekonomiskt och miljömässigt. Vi beslutade också och var eniga om att alla beslut som vi fattar, det ska bygga på kunskap och på analys. Vi ska inte tycka så mycket, utan besluten vi fattar, de ska vara baserade på fakta och kunskap. Men samtidigt så kan vi ju inte liksom nörda in oss bara i siffror och jobba med det, utan också väldigt viktigt att vi är lyhörda för omvärlden, för målgruppen, för besöksnäringen. Vad ni som sitter här, vad ni behöver, vad ni vill. Och också framförallt den internationella målgruppen. Vad vill de göra? Där måste vi vara lyhörda. Och går vi in då och tittar på våra strategier och vad vi vill göra, det här magiska målet här framme 2026 om en fördubbling. Hur ska vi uppnå det? Jo, vi tror verkligen att hållbar tillväxt kommer hjälpa oss att nå dit. Och vi säger långsiktigt att vi vill fokusera på hållbara produkter i internationell marknadsföring. Vi vill skapa en image av Småland som en hållbar destination och specifikt lyfta fram de företag mer och mer och mer under årens lopp som är hållbara företag. På så sätt så tror vi att vi kan stödja de kommersiella upplevelserna och boendena som är spridda i regionen. Även landsbygd och stad, men jag menar en levande landsbygd är oerhört viktigt. Många av de hållbara upplevelserna, hållbara boendena finns på landsbygden. Och ska vi skapa en hållbarhet över alla regionerna så är det oerhört viktigt att vi har en levande landsbygd. Så att lyfta de företagen. Det här skapar i längden fler arbetstillfällen. Det säkrar anställningarna för de som redan arbetar idag. Och så kommer de ekonomiska aspekterna in i det hela. Och då har vi, jag kommer in i målen sen, exakt hur vi mäter det här. Jag ska nörda ner mig ordentligt, oroa er inte. Men nästa strategi är förbättrad tillgänglighet. Och här förändras ju världen och det blir nytt. Så förbättrad tillgänglighet, när vi började titta på det, märkte vi att det består utav två delar. Och den ena är den fysiska, får vi se bron här ifrån Danmark till Sverige. Många av Smålandsturisterna kommer ju den vägen. Det är den fysiska tillgängligheten. Då vi säger att det ska vara enkelt och friktionsfritt att ta sig till Småland och Öland. Och vi utgår ifrån målgruppens beteende, hur de vill ta sig till Småland och Öland. Och den andra biten som består av Get Your Guide, TripAdvisor och Expedia-bilderna av tillgänglighet, det är att vårt utbud i Småland och Öland ska finnas tillgängligt i de här planera och boka-faserna i Life Travel Cycle. För vi kan väcka drömmar om att komma till Småland. Men om man sen inte vet vad man ska ta vägen med drömmen, om det inte finns något konkret, var hittar jag mer information? Hur kan jag planera min resa? Hur kan jag boka? Hur kan jag komma hit? Om inte den här informationen finns tillgänglig, och idag handlar det om att den ska finnas digitalt tillgänglig. Om inte den finns så liksom stoppar drömmen och man byter destination och plockar upp en annan dröm istället. Så tillgänglighet på det här sättet blev två stycken bitar som man måste ta hänsyn till. Och till syvende och sist, om vi ska nå målen, så måste ju en av strategierna vara att vi måste jobba för fler internationella gästnätter. Så är det ju. Det är ju jätteviktigt. Och där har vi ju tittat på marknaderna. Och jag återkommer lite grann till om hur vi har tittat på marknaderna och hur vi har valt ut dem. Men vi måste också jobba med att stärka upp viktiga perioder. Om vi tittar på att skapa fler internationella gästnätter så är det ju inte bara att liksom massa gäster som kommer i juli. Utan ska vi ha kapacitet att klara av det här så måste vi också bredda. Vi måste ha gäster som kommer under hela året. Och vi måste jobba med det på ett annat sätt. Vi har sagt att primärt jobba maj, juni, september, oktober. Och fortsätta hålla nivåerna höga i juli och augusti. Vi kanske kommer in på vinter också sen så småningom, vem vet. Så det var våra strategier. När vi tittade på marknaderna var Småland har potential så sa jag ju att vi var verkligen nere i faktabaserade
beslut på det här. Och den här Excel-mallen, det är bara en liten, liten del av alla de här extrema Excel-mallarna som vi hade. Och vi tittade på konsumtion, hur mycket konsumerar de? För vi vill ju öka konsumtionen. Volym, vilka har vi? Tillgänglighet, alltså hur kan man komma till Småland? Kännedomen, hur väl känner de till Småland och Öland? Utbud, efterfrågan, vad har vi här i Småland att erbjuda och vad frågar målgrupperna efter, vad vill de ha? Och jag har satt ett litet utropstecken på tillgänglighet och på kännedom. Därför att i internationella studier så visar det sig att när det handlar om ett beslut om att åka någonstans, alla de här sakerna är ju viktiga, men när det handlar från kundens syn på att komma någonstans och om de kommer i stora volymer, så spelar tillgänglighet och kännedom en mycket, mycket större roll än de andra. Och om en ort, en destination, ett land har hög tillgänglighet och hög kännedom, då ökar turistströmmarna i mycket större utsträckning än om utbud och efterfrågan matchar till exempel. Så det där är två key-faktorer som vi har. Och när vi nu tittar på det här och vi säger att vi ska inte titta på det emotionellt eller tycka någonting sånt, utan vi tittar på basfakta. Och när man bara tittar på fakta, vilket potential har Småland och Öland? Var kan vi växa? Och när vi bara tittar på fakta blir resultatet ibland förvånande. Och vi hade vilda diskussioner runt omkring det här. För resultatet blev ju inte direkt vad vi hade tänkt oss. Och det här är topp 6-7 kan man säga. Kanske inte så förvånande. Danmark nummer 1. Och här har vi då viktat kännedomen och tillgängligheten. Det står en liten viktningsruta där under. Eftersom vi vet att de två är då jätteviktiga faktorer. Och så har vi gått igenom utbud och konsumtion och volym och får ihop då en total siffra, en ratingsiffra på det här landet som är 36. Danmark är en otroligt viktig marknad för Småland och Öland. Nummer 2, Norge. Det var så här, vi har inga norrmän hos oss. Nej, men potentialen är enorm hos norrmännen. Så när vi tittar på vad vi har att erbjuda. Och här upptäckte vi då en spännande sak. Här skiljer sig lite grann att vi har bättre boende i Småland och Öland för den norska målgruppen än vad vi har upplevelser. Så då på en gång så får vi ju reda på att ska vi jobba med norska målgruppen så måste vi jobba lite med våra upplevelser. Boendet är okej. Vilka grejer vi lär oss. Så om vi tittar på var vi har potential. Norge är nummer 2. Nummer 3 i Tyskland. Det är säkert en del som hade trott att Tyskland skulle komma högre upp. Men här spelar det här så viktig roll. Kännedomen om Småland är lägre i Tyskland än vad den är i Norge och Danmark. Vi har en längre väg att jobba i Tyskland med att få upp kännedomen fortfarande om Småland. Och därför så kommer Tyskland på tredje plats. Sen kom den stora chocken, tror jag, för väldigt många. Så här, Finland. Plats 4. Okay. Vi har inga finnar här. Nej, det har ni inte. Någonstans mellan 1-4%. Så idag ligger Finland väldigt lågt. Men ska man se vad man har framtida potential så är Finland ingen tokig marknad. Sen kommer Nederländerna. Och sen så kommer UK. Så ser de topp 6 ut. Polen är en bevakningsmarknad. Jag tog med den här för det förekommer diskussioner hela tiden och det finns intresse för Polen. Jag vet inte om det är någon som sitter här som har intresse av Polen, men den bubblar hela tiden och kommer upp. Och den bubblar för andra delar av Sverige och för vår del också. Så vi håller på med lite pilotmarknadsföring i Polen just nu. Så vi har den som en bevakningsmarknad och då stoppade jag in den där lite grann som bevakningsmarknad så är alla lyckliga. Men så här ser bilden ut när vi tittar på fakta. Här har Småland bäst chanser i framtiden. Här är de från de här länderna. Så ser det ut. Det var lite förvånande. Nästa strategi
för att nå då, komma ut på alla de här marknaderna och kunna realisera den här potentialen då som vi ser på de här sex marknaderna, så går det ju inte att komma ifrån att vi behöver ökade resurser för internationell marknadsföring. Det var som jag sa på Tyskland. Varför Tyskland hamnar först på tredje plats är ju för att kännedomen är låg. Vi måste fortsätta att jobba på att bygga upp kännedomen i Tyskland. Och vi kan göra väldigt mycket i social media och bla bla, alla pratar om. Men till syvende och sist, någonstans där, så kostar det pengar. Så vi behöver ökade resurser. Vi har satt upp ett mål, vad vi tror inför 2026. Om vi ska nå de målen vi har satt upp i masterplanen, så har vi satt upp ett mål. Vi tror att vi måste nå en marknadsförings, total marknadsföringsbudget, alla vi fyra tillsammans, på 20 miljoner kronor per år 2026, för att vi ska lyckas med det här. Vi kommer ju också att arbeta med en, det kallas för long tail, massa fina namn här. Men vad long tailen egentligen går ut på, det är att vi har alla våran roll att spela i det här. Och vad vi försöker göra med masterplan är ju försöka få alla att jobba tillsammans och få alla att jobba åt samma håll. Nu är jag ju sån här som gillar att peka och visa och sådär. Jag når inte riktigt skärmen där, men om ni ser det blåa fältet i början, det är de aktörer som finns i Sverige som är oerhört starka. Det kan ju vara stora turistråd, tourism i Skåne, det kan vara Scandic Hotels, det kan vara Destination Småland. Och de har mycket resurser, så pilen är hög, men den är väldigt smal, för det finns väldigt få sådana aktörer i Sverige. Och när vi kommer längre och längre ut i det gröna fältet, så ser vi att man har mindre och mindre resurser, men det finns en vansinnig massa sådana. Och så ser ju vårt turismnäringsliv ut i Sverige. Att vi är en vansinnig, vi är tusentals aktörer som är väldigt små. En- eller fåmansbolag med små resurser. Och så här ser det ut, och det vi hoppas på att kunna göra är att alla... Vi lever ju alla tillsammans. Vi är alla beroende av varandra. Alla de här små aktörerna, det är ju ofta resanledningen till att folk kommer hit. Det är aktiviteter, upplevelser som är jätteviktigt. Annars så kommer ingen människa att bo på det stora Scandic-hotellet om det inte finns något att göra. Och får vi allihopa att jobba tillsammans, så även om man är väldigt liten, eftersom vi är så vansinnigt många små, så bidrar man ju med någonting. Och kan vi få alla att jobba tillsammans, och det kan ju handla både om att man jobbar för sin egen synlighet ihop med oss, så vi alla går stora kampanjer eller man kan säga. Men det kan ju också vara att man jobbar tillsammans med press, man jobbar med bloggare, man jobbar med det budskap man själv skickar ut. Man jobbar med att man själv finns digitalt någonstans. Man har en hemsida som de facto är på engelska och inte bara på svenska. Alltså det finns massor med sådana här saker som vi alla kan göra. Och det är väl det lite grann som är viktigt för oss och som vi vill göra. Vi vill försöka samla alla, att vi jobbar åt samma håll. Då blir kraften riktigt, riktigt stor. Så ökade resurser handlar inte alltid bara om pengar. Det handlar om att jobba tillsammans och jobba på samma sätt. För då blir vi starka. Och målen då? Det har ju Kent redan nämnt, och målen vet vi ju vad de är då. Vi ska öka, vi ska fördubbla omsättningen. År 2015 var den 6,6 miljarder. År 2026 så ska den vara 12,5 miljarder. Om vi lyckas med det här, om vi lyckas med den här ökningen, så betyder det att vi har skapat jobb för ytterligare 3 500 människor i turistnäringen i Småland och Öland. Och det andra sån här målscenariot när vi jobbar med vår masterplan, som vi alltid ska ha framför huvudet på oss, det är att vi vill långsiktigt bara lyfta fram hållbara produkter. De ska vara sökbara, köpbara, bokningsbara och exportmogna, och de ska vara hållbara för att skapa den här äkta och trovärdiga bilden av bilden. Småland och Öland ska vara hållbart. Det ska inte bara vara en bild av att vi är hållbara, vi ska vara det också. Det ska vara sanningen, och den ska vi kommunicera ute. Så det är liksom här framme våra mål.
Och jag sa att jag skulle nörda ner mig ordentligt, så nu nörde jag ner mig. Så här, en total insikt i det vi håller på med. Vad det gäller hållbarheten då, ja, men hur ska vi liksom bli det här då? Jo, det finns en massa saker som vi kommer att mäta för att bli det. Vi, alltså 2026 så är vår målsättning att vi bara ska lyfta fram hållbara produkter. Bara de som är hållbara kommunicerar vi. Och så är det liksom en väg att gå dit. Vi ska titta på kapacitetsutnyttjanden på våra boenden. För det finns ju perioder under året när kapacitetsutnyttjandet är väldigt lågt. Och vi ser ju också att det börjar ske svängningar. Det är lite olika bild efter året, men vi satt och pratade om det i höstas, om hur sommaren har varit, och vi identifierade att juni börjar ju bli för turismen en svag månad. För svenskarna semestrar längre i augusti numera, och semestrarna börjar mycket senare i juni än vad de gjorde förut. Kan vi fylla på dem med konferenser, eller hur ska det ske där? Så att hitta nycklarna och att använda den boendekapacitet vi har på bästa sätt, det kommer att vara jätteviktigt. Logiintäkterna lika så. Vi ska ju inte dumpa priserna i golvet för att liksom få in tusentals nya resenärer. Det är ingen hållbar tillväxt. Vi ska inte skjuta priserna i taket heller. Men det gäller att vi har ett öga på och följer logiintäkterna, så vi ser att det finns en ekonomisk styrka i turismen. Och tittar man på det så ser man också att antal aktiebolag inom besöksnäringen är en viktig faktor. Det visar forskning. Ökar antalet aktiebolag i besöksnäringen, så blir det en ekonomiskt hållbarare och starkare besöksnäring. Så därför så tycker vi det är viktigt att antalet aktiebolag växer. Och att vara anställd i ett aktiebolag är ofta en tryggare, långsiktigare anställning. Och därav så vill vi se att aktiebolagen inte bara växer, utan också att antalet anställda i aktiebolagen växer i besöksnäringen. Så nu är vi nere på nördnivå, va? Men det här är viktiga faktorer för att se att vi är på rätt håll. Gästnätter sen då, den är ju lite lättare. Vi ska fördubbla internationella gästnätter, och det har vi ju statistik på om hur vi ska följa. Så ni som är här och kommer från boendeanläggningen, så kan jag ju bara skicka ut en sån här önskan. Please, de här alla rapporterna som ni ska skicka in till Statistiska centralbyrån och till Tillväxtverket, fly dem. För att får inte vi den informationen ifrån er, så kommer vi aldrig att kunna följa målen ordentligt i vår masterplan. Så vi är jätteberoende av er input och att ni rapporterar in rätt, så vi ser att vi verkligen växer och var vi växer någonstans. Exportvärdet, det är ju som en ekvation utav gästnätterna. Och vi gör undersökningar så vi vet ungefär hur mycket varje turist som kommer hit, hur mycket de spenderar per dygn. Och då med antalet gästnätter och med spendingen som de gör per dygn, så kan vi räkna ut exportvärdet. Och jag vet inte, finns det några ifrån kommuner, några politiker som sitter här idag, eller är vi bara näringsliv? Ja, några stycken. Turismen är ju en otroligt spännande bransch, därför att turismen är den enda exportnäringen som ger direkta momsintäkter tillbaka till staten. Och det är också ganska viktigt att känna till att det är den enda exportnäringen som gör det. Vi har en målbudget. Och det nämnde jag ju förut. Vi börjar någonstans på 5 miljoner. Och vi har sagt att ska vi uppnå de här målen som vi har satt oss, ja, hur man än gör, det behövs pengar. Det behövs resurser. Och till 2026 så vill vi ha en marknadsbudget på 20 miljoner. Så då tror vi att vi kan uppnå våra mål. Så det är till politikerna som sitter här då. Alltså, vi behöver mer pengar. Tack! Kent skrattar. Förutom kännedom och positionering här då. För jag pratade ju om det förut, om ni kommer ihåg. Tillgänglighet och kännedom var två jätteviktiga faktorer för om turister de facto verkligen kommer eller inte. Och tillgänglig, eller kännedomen, måste vi ju jobba med. Och där har vi satt mål också.
Vi ser att i Danmark och Norge så är kännedomen ganska hög. Så där vill vi bibehålla den kännedomen. Men för de andra marknaderna, från Tyskland, Nederländerna, alla andra marknader, så ska vi höja kännedomen ett snäpp. Och kännedomen, den mäter vi också. På Visit Sweden gör vi någonting som heter brand tracking, och den gör vi 2 gånger om året. Och då mäter vi, så då kan vi följa hela tiden hur kännedomen förhoppningsvis ökar. Då har vi gjort det vi ska göra bra. Tillgänglighet. Nu känns det som jag säger det här många gånger. Men alltså 2026 så ska det utbud som vi marknadsför vara 100% sökbart, köpbart, bokningsbart, exportmoget och hållbart. Oerhört viktigt, för vi kan ju ha hur fina upplevelser som helst eller de mest fantastiska boenden här i Småland, Öland. Men om det inte går att hitta det på internet, om det inte går att köpa det, om det inte går att boka det, och om man inte kan ta emot internationella gäster för man har ingen aning om vad det är, så kommer den här upplevelsen inte att lyckas med något annat än inhemsk turism. Och vi behöver ju exportmogna internationella upplevelser och boenden. Så det är otroligt viktigt. Och sen så tittade vi på det här med fysisk tillgänglighet då. Hur man kommer hit med flyg och båt och tåg och bil och allt möjligt. Och då sa vi att det här är ju väldigt marknadsspecifikt. Det är ju inga större problem för danskarna om det inte vore så att man fick för sig att spränga E4 eller någonting sånt där. Det skulle ju vara katastrofalt. Men i övrigt så de sätter sig i bilen och kör, och så tar det ett par timmar. Från andra marknader så är det resan längre och man är mer beroende utav flyg in till exempel. Men det här är ju alltså marknadsspecifikt, och därför så har vi bestämt oss för att vi sätter det marknadsspecifikt och tittar på det från marknad till marknad. Och i varje case, när det är någonting, alltså vi vill ju gärna lyfta att vägnät, kommunikation, tåg, sånt är ju jätteviktigt för turism. Generellt så är det ju så. Men att vi sen tittar på om det gäller någon ny flyglinje eller så, att vi tittar på det från case till case. Det finns ju utmaningar som vi har framför oss också. Och de har vi också identifierat och blundar inte alls för. Några utmaningar som vi har är att ska vi fördubbla antalet gästnätter? Visst, vi måste sprida dem över en större period på året. Vi måste förlänga säsongerna. Men det kan också vara så att vi måste fundera på Småland och Öland på om vi kanske måste investera i utökad boendekapacitet. Vi kanske aktivt måste jobba för att få mer boende, för att kunna härbärgera alla de här kommande turisterna som ska komma hit. Det är egentligen ett lyxproblem. Så egentligen i den här stora sliden här så står det samma sak. En dubbling av gästnätter kan kräva nya investeringar i boendekapacitetet. Här kommer det här resemönstret som vi ser nu med svenskarna, att man reser mindre i juni, och här måste vi ju då för juni hitta en ny målgrupp och fylla på. Ska det vara konferenser, ska det vara utländska resenärer? Men, och jag vet i de 3 småländska länen så har man i år haft olika utmaningar där, men det är sådär som vi har identifierat. Därför är en breddning av säsongerna också en nödvändighet. Vilka investeringskrav har kapacitetsmässigt? Boenden. Någonting som vi har problem med i hela Sverige är ju boenden som övergår till någonting annat än turismboende. Som vissa regioner har lidit ganska mycket av under det här året. Så man tappar, istället för att öka boende så tappar man boende. Och att boendet måste vara utav rätt kvalitet också. Vad är det man vill ha ut utav boendet? Vad är det för typ av boende man vill ha? Och det blir sådär, du vet, klassiska, jag bor ju i Tyskland då, så det blir ju så här klassisk tysk kommentar som jag måste slänga in. Tyska gillar inte bunkbäddar. Så fick man in den. Jag tänkte också att jag skulle visa upp, det här är ju den 3:e svenska masterplanen som görs. Så det är ju verkligen pionjärarbete fortfarande. Vi har från Visit Swedens sida så har vi gjort det första ihop med Skåne.
Och den löper nu inne på sitt, vad är det nu, tredje år, va, Lotta? Ja, tredje året löper den på. Förra året så fick vi till en med Västsverige, Göteborg och Västsverige, och arbetar. Och nu i år då så är det med 3 gånger Småland. Så det är den tredje. Men vi har ju kommit ett litet stycke med Skåne och lärt oss en hel del på vägen. Jag tänkte bara jag skulle visa lite kort här vad de har gjort och hur de tänkt och vad vi de facto har lyckats och vilken styrka det här har gett oss. För Småland, för oss här, så är ju vår vision, det vi vill, det handlar ju om hållbarhet. För Skåne var det inte alls det, utan de tänkte helt annorlunda. De ville att turism i Skåne och Malmö skulle vara ett exportlokomotiv som får hela den skånska näringen med sig och bakom sig. Och ett enormt fokus har lagts på att skapa nya resurser, framförallt finansiella resurser. Och det ser vi att där har man lyckats. Vi satt upp ganska tuffa mål, men man har uppnått de här målen. Och i takt med att man uppnår målen och kan sätta mer resurser så ser vi också att gästnätten, det har faktiskt haft en påverkan på gästnätterna, de ökar. Så den här bilden visar det. När vi började då 2014 så hade man en budget på 13 miljoner och nu i år ska vi upp i en budget på 20 miljoner. Så man har ökat sina marknadsföringsmedel med 7 miljoner kronor. Och det är en ganska stark utveckling och det har man ju verkligen lyckats med. Men någonting som, ja, så det har ju verkligen varit stark fokus på det. Men någonting som vi ser med samarbetet med Skåne, som jag ser vi kommer att gå igenom och vi kommer att lära oss och uppleva också, det är att man har en helt annan känsla av att vi är ett team. Vi jobbar tillsammans. Det här är vi som gör det här. Och då tittar jag hela tiden på. Om ni undrar varför jag tittar ner här så är det Anna och Lena och Karin sitter ju här. Och den här vi-känslan och den här styrkan i det. Och att man är kollegor som jobbar tillsammans. Och som verkligen lägger in sina egna kunskaper och tillsammans jobbar för att göra det här bäst möjligt. Den känslan, den feelingen och effekten av det här har blivit mycket, mycket starkare än vad vi trodde. Och att man skulle identifiera sig så starkt med varandra och ha den här verkligen kollegiala känslan. Det hade vi inte tänkt på så mycket när vi började med masterplanen Skåne. Men blev ett resultat av det. Och jag ser fram emot den utvecklingen med Småland också. Där vi är. Jag tror vi har kommit ganska, vi fyra som har jobbat då nära i ett år. Jag tror vi har kommit ganska långt i den känslan om att det är vi som gör det här. Vi är ett team. Och det ger en jättestor styrka. Och nu är vi inne i den operativa fasen i masterplanen. Jag sa ju det i måndags så hade vi telefonmöte för att gå igenom planerna för 2017. Vad ska vi göra? Och vi har ju då en mastergrupp som består av oss fyra. Vi har en marknadskommunikationsgrupp som vi har identifierat. Och den kommer mer eller mindre att vara samma som mobiliseringsgruppen. Vi får se där. Men vi vill ju bjuda in alla andra i Småland också. Att vara med oss och att jobba tillsammans med oss. Och det är ju mycket det handlar om. Så har vi lite grupper där. Jag tror jag hoppar den. Den är så väldigt tråkig text om exakt hur vi jobbar i våra grupper. Men någonting som kan vara bra att veta är ju lite grann om årshjulet. När kommer saker och ting att ske? Och under kvartal 1, när vi får in siffrorna från föregående år, då tittar vi på våra analyser och det gör vi varje år och går igenom vad har vi lärt oss, hur blev förra året, nya insikter att ta till oss. Och sen så under Q2 så sätter vi upp riktlinjer, behöver vi göra, har det förändrats någonting i omvärlden eller hos någon av våra fyra organisationer så mycket att vi måste göra en ändring av masterplanen. Är vi fortfarande åt rätt håll? Liksom, stämmer det här? Om man tittar på det. Om man tittar på, behöver vi göra några stora förändringar i vår marknadskommunikation, är det som vi har tänkt att vi ska jobba med? Eller stämmer det som vi är? Så att man kan liksom göra ändringar hela tiden. Och sen så under kvartal 3 så jobbar vi fram. Vad ska vi göra nästa år?
så att vi är ute i så god tid som möjligt. Och sen så under hela kvartal 2 men in i kvartal 4 då, så blir det liksom detaljplaneringen vad vi ska göra för någonting. Så det här arbetet pågår under hela året. Bara det att det pågår i olika faser under året. Så det är viktigt att känna till att det är ingenting att man sätter sig en gång om året och går igenom det, utan det här är ett samarbete under hela året. Och det som jag sa också, vi har ju satt upp, alltså masterplanen är ju väldigt långsiktig. Den är ju fram till 2026. Det är då vi ska ha fördubblat. Och det kan ju hända en vansinnig massa saker. Om vi tittar på hur världen såg ut för 10 år sedan, så ser den ju till delar väldigt annorlunda ut. Det har hänt en vansinnig massa saker på 10 år. Vi förväntar oss att det ska fortsätta att hända en vansinnig massa saker, förhoppningsvis de kommande 10 åren. Och därför så skriver vi då årliga liksom ramavtal. Det här ska vi uppnå för det här året. Och sen så kommer aktiviteter om vad vi ska göra för någonting tillsammans. Så att det görs för år till år. Så det är inte så att vi nu liksom har sagt att nu ska vi göra så här i 10 år. Det har vi inte gjort. Det är inte det masterplanen är. Masterplanen är vår gemensamma vision om vad vi vill vara om 10 år. Och varje år måste vi jobba för att se till att vi uppnår den här visionen och våra mål om vad vi ska vara 2026. Vi ska börja med att tacka Helene för en hållbar information om framtiden. Tack. Varsågod. Tack så mycket. Tack. Tack.